Ja, kära vänner och kollegor, det är dags för den sista sessionen vid det här symposiet. Det är något av en wrap-up session, som det väl heter på nysvenska. Och där de som är talare här kommer att evolutivt välja själv vad de vill kommentera och fokusera på de teman som har passerat vid det här symposiet. Men innan vi gör det så ska jag framhålla att det hela är över klockan 15, men inte fullständigt, för då finns det en mingelsession. Det blir lite vin och andra drycker och annat som kanske kan passa er. Jag nämner det så att ni inte tror att ni måste utrymma lokalen raskt klockan 15. Symposiet är inte slut då. Och jag ska också säga det innan jag har glömt bort det, det är också en viktig sak, nämligen att de presentationer som har sett så här, ni har skymtat på skärmarna, PowerPoint-presentationer, liksom de videoupptagningar som ser, det kommer att finnas på webbplatsen Copyright Visby i vart fall från med nästa vecka. Alltihop finns det ljudupptagningar för som bekant, och alla de presentationer som sagt var, de kommer att finnas tillgängliga också i full text. Det här podiet består av personer som är välbekanta för alla, men jag ska ändå nämna att den som kommer att inleda det är Jukka Lires, som kallar sig särskild rådgivare, men som har varit altmeister inom nordiskt upphovsrätt i många år. Om man nu kan vara altmeister i många år, man kanske blir det mot slutet, det är möjligt. Och det är också, som jag sett tidigare, hovrättslagmannen Kristin Lager från den svenska patent- och marknadsöverdomstolen. Det är Gunnar Gudmundsson som är ordförande i den isländska upphovsrättsföreningen och också advokat. Och det är Milos Novik som kommer ifrån Oslo universitet, sitter bredvid mig här. Och han är sedan 3 dagar professor i ljus och teknologi här vid Oslo universitet, eller hur? Handelshögskolan. Så var det, förlåt mig, just det. Men sedan 3 dagar professor, det var ett gott termin. Jag höll på att säga bara PhD, va? Och sist, last but not least, we have a legal and policy officer at the EU Commission, Anna Kolodziejska, who is also, of course, very welcome here on this podium. I will switch between Swedish and English, because the speakers will use those languages. Some speak in a Nordic language and some in English. Den första som ska ta till orda och då på svenska eller nordisk språk, det är Jukka Lires. Och Jukka, du har ordet nu. Varsågod. Stora tack, Jan. Under dessa dagar i Visby har vi alltså hört utomordentliga anföranden och presentationer som är både av mycket hög kvalitet och inspirerande och tankeväckande. Instruktionen från vår värd Jan har varit till det här deltagare i denna sista session att våra sammanfattningar inte skulle vara en recension av vad vi har hört, inte heller en repetition. Det leder i mitt fall till nödvändigtvis till det att jag plockar fram punkter som har väckt särskild uppmärksamhet eller som annars kan vara nära mina intressen eller saker och ting som har varit besvär för mig i mina tankar. Men innan jag gör något försök att kasta ljus på enstaka frågor har jag en oemotsäglig behov, alltså unbearable temptation, att börja någonting mycket från någonting mycket allmänt och principiellt som hänger i luften inför ovanför detta symposium. Och det är alltså tanken om nordismen. Jag går inte i detaljer. Jag tror att i det artikel som kommer att publiceras i NIR, jag utvecklar lite
lite mer det här melodier kring nordisk män. Men alltså, det är en liten fortsättning till det som Jan sa och som statssekreteraren sa och lite som Peter sa i slutet av i sin presentation i sin session. Det här upphovsrätten har varit alltså en lång tid föremål för intensivt och resultatrikt nordiskt samarbete. Och den här processen alltså började år 38 och det baserades på ett svenskt initiativ. Och svenskarna lite senare också anordnade den här diplomatiska konferensen 67. Och det betyder alltså att Norden har haft inflytande. Jag själv hade äran att förhandla och bereda det här 96 års fördrag. Så vi har haft också våra fingrar i den internationella upphovsrätten i den allmänna utvecklingen. Men alltså att ha nordiskt samarbete i reella termer, det var ett svenskt initiativ. Det här nordismen manifesteras av det här samnordiska tidskriften NIR. Det är en institution sedan 30-talet och den behandlar upphovsrättsfrågor sedan 49. Nordiska symposier, det är inte ett slump att det här serien av symposier existerar. Den första kallades vi till Helsingfors. 44 år har förflutit sedan det några eller någon av oss var med på det, också på den konferensen. Och det nordiska samarbetet, och som också statssekreteraren betonade, inom beredningen av upphovsrättslagstiftningen är en klass för sig. Och det är unikt i hela världen. Fem länder sitter som en familjegrupp och informerar varandra om sina tankar, jämför sina tankar. Och då under min långa tid som ansvarig så hände det också så att vi hade en möjlighet att säga gå inte till den här riktningen, gå inte till den här riktningen, ta någon annan typ av lösning. Så det har hänt många gånger. Och så en automatisk harmonisering har hänt där. Och det här tjänstemännen på departement har nu haft 2-4 möten, konsultationsmöten under de senaste 50 åren utan paus. Det här faserna eller perioderna av nordisk upphovsrätt som jag tycker finns där. Det har inte sagt så klart, men det finns. Om du tittar på den norska nya lagen, den skingrar fram. Och även i alla våra andra nordiska länders lagar under den här europeiska vegetationen så skingrar fram den här nordiska lagen med nordisk filosofi och pragmatism. Alltså nordiska revisionen började 38 och så den ledde till lagarna åren 60-61. Finland var det sista, men kom också historiskt samtidigt. Så hade vi plötsligt från 60 till 95 tre nivåer att ta hänsyn till. Nationell, nordisk i reella termer, därför att det var en politisk intresse. Nordismen fanns i konkreta termer, nordisk samarbete, nordiskt harmonierande lösningar och sen internationella upphovsrätten. Och sen när den europeiska dimensionen förstärktes, när Sverige och Finland anslöt sig till unionen, så hade vi plötsligt fyra nivåer. Nationell, nordisk, europeisk och internationellt. Och allt taas hänsyn till hela tiden. De här nordiska lagarna är på många sätt banbrytande. Det föddes snart efter kriget, snabbare än många andra europeiska länder. Varför? Därför att det här samarbetet att bereda hade på
hög expertnivå med riksmarskalken och professorer och så vidare med i arbetet redan före kriget och fortsatte under kriget i de länder som inte var ockuperade. Och vi var banbrytare i närstående rättigheter. Vi har haft en nordisk kommitté tillsatt av Nordiska ministerrådet som beredde lagändringar under första åren på 70-talet. Vi har haft koordinerat kommittéarbete under 17 års tid. Det här började 76 och fortsatte ända till 92. Och även efter 92 har vi haft i varje fall ett par tvååriga samarbetsprogram. Och till exempel hos oss. Vi har haft i Finland en manifesterad målsättning som har upprepats i det finska beredningsarbetet, alltså propositioner i motivskrivningen, att beredning har skett i nordiskt samarbete och med syfte att bibehålla den nordiska lagenligheten. Här hänvisar jag också till det som Peter sade. Så efter 95, när Finland och Sverige trädde in i unionen, så kan man säga att det här är pinsamt för nordister. Vikten och värdet av den nordiska aspekten minskade en aning, men är fortfarande stark och skulle och ska hållas stark. Vi har också fingertryck i EU-lagstiftningen. Jag tar det med i den här skrivna versionen av mitt exposé. Och sen till saksfrågor. Det finns ingen möjlighet att ha en systematisk sammanfattning eller fin syntes av det här symposiet. Det betyder vi är nu här på podiet oberedbart efter debatterna och diskussionerna. Så det här är också otacksamt. Vi improviserar. Jag improviserar också. Och det är klart att man kan inte ta, det finns mycket att diskutera, så kan jag bara ta några urplock från diskussioner. Bara exempel, men förhoppningsvis belysande. Och mötet började som traditionellt med det här sedan sista avdelningen och vi såg att inte mycket hade hänt på lagstiftningsområdet. Jag anknyter också de här kommentarerna och funderingarna på de anföranden som gav anledning mig att ta fast vissa punkter. Från Anders lärde vi om en kraschliknande ändring i det rättspolitiska tänkandet i Sverige när det är fråga om grova intrång i upphovsrätten. Att man överväger nya bestämmelser om grova upphovsrätts- och varumärkesbrott med straffmaximum av 6 års fängelse, det är ganska radikalt. Det avslöjar troligen en vändning i de samhälleliga värderingarna som är anknytna till de ekonomiska värden som är involverade. Jag var personligen bland dem som planerade, och det var också nordiskt samarbete, och genomförde förhöjningen av sanktioner för mer än 25 år sedan, att upphovsrättsliga brott fick maximum sanktion. Det var tidigare 6 månader små politikränkningar till fängelse av 2 år. Och det var redan en stor rättspolitisk händelse och ledde till det att man kan bruka när man undersöker upphovsrättskränkningar. Man kan bruka husrannsakan och beslag. Tidigare kunde man inte. Så det effektiviserade systemet.
Många av oss som är personer i den upphovsrättsliga expertkretsen har som en sport att kritisera EU-domstolens beslut. Den som har den grovaste påståenden om att domstolen har åkt i skogen är det största hjältet. Jag tycker att vår domare Allan Rosas i sitt anförande gav domstolspraxisen av EU-domstolen ett humant ansikte. Han förklarade den juridiska processen som är inte politisk, men en högst juridisk sådan, börjar med texten, sedan följer kontexten, sedan tittar man på eventuella andra direktiv och nästa steg är överväga syften av den respektive lagstiftningen. Det lyder skönt. Och det är skönt. Och så värderar det här också beredningsarbetens värde och brukbarhet i en domstolsprocess. Det värdet har ifrågasatts då och då, så det var också ett viktigt påpekande. Det vore ytterst intressant att höra Allans bedömning om den princip att domstolen ska betjäna unionens intressen i sina funktioner, i sina beslut. Om det finns en sådan princip. Naturligtvis upprätthåller domstolen Europeiska unionen. Men den är inte på samma sätt guardian av unionens regelverk som kommissionen. Som tar initiativ även mot medlemsstater. Och det skulle vara intressant att höra hans kommentar om EU-domstolens roll jämfört till rollen av högsta domstolen i USA, som vi har lärt från och med våra studietider att USAs högsta domstolen är också ett politiskt organ och fungerar eller har sina fingrar i lagstiftningsområdet. Och man tangerade den här frågan i diskussioner här. Kristine frågade om någonting ska finnas klar överhuvudtaget oharmoniserat. Och många andra tangerade den här punkten. Min kommentar är att ett fullt harmoniserat område på viktiga saker i en speciell formation som Europeiska unionen är ett ideal. Och så i sådana saker är det bäst att icke lämna mycket viktigt oharmoniserat. Vad vi kan inte åstadkomma i intern harmonisering i Europeiska unionen är harmonisering med tredjeländer som sker närmast via konventioner och traktat, fördrag och medlemsländerna av dessa eller medlemsländerna av dessa instrument har ju rätten att tolka och ofta kommer till olika lösningar. Naturligtvis har det här konventionsnivån en världsomfattande harmonierande funktion. Om det här harmonierande funktionen skulle förstärkas, det kunde man inte nå via WTO. Några sådana tankar fanns, men tills vidare hade det inte hänt. Vi kan också fråga om i en gemenskap mellan stater som EU ska verkligen harmonisera så många saker till grund och botten. Även aspekter som har inga eller ringa effekter mellan medlemsstaterna. Så det här är en hänvisning till subsidiaritetsprincipen. Om subsidiariteten råder, allt behöver inte harmoniseras. Och ett faktum är att ganska mycket står fortfarande utanför det harmoniserade området också på vårt område.
Det finns detaljer. Det finns tilläggsregler varav det nämndes ett exempel, privata bruket och det här tilläggsregeln i Tyskland att bara laglig förlaga förbrukas för kopiering. Det har vi också i Finland. Om ni läser upphovsrättslagar av medlemsländer av EU så blir det ganska snart. Jag har till exempel för nöjes skull genomfört det. Så är det ganska snart klart att lagar är inte djupt harmoniserade i större eller mindre frågor. I många frågor inte alls harmoniserade. Så formellt kan man och har man bedömt att det finns en tillräcklig harmonisering. Så därför är det viktigt att kommissionen också fortsätter sina harmoniseringsefforter. I den process som ledde till infosockdirektivet hade vi i det av oss som var med i förhandlingarna när direktivet bereddes. Kristine var en av danska kollegorna, var andra som är fortfarande här bland oss. Vi hade en tanke att den här principen att behålla de bitar av kompetens som står kvar efter tillsammans beslutade delegeringar till gemenskapen. Vi hade tagit den positionen att vissa viktiga punkter av upphovsrätten ska gärna harmoniseras på ett strikt sätt, men resten och detaljer skulle lämnas på basen av nationella traditioner och bedömningar. Och den nordiska principen var, det sades väl av en svensk kollega som inte är här nu, man skulle inte harmonisera på ett statiskt sätt, ett dynamiskt område. Men när det gäller inskränkningar så vi förlorade kampen och naturligtvis blev lyhördsamma medlemmar av unionen. Inget bråk efter att när beslutet har gjort så vi har förlorat debatten. Det här bakgrunden för det här att vi hade annorlunda tankar var att harmonisering som introducerades by Single Europe, började on the basis, på basen av the Single European Act, var att grunda och forma en union med en inre marknad och med regler som försäkrar de fyra friheterna. Det betyder marknaden, närmast naturligtvis varor och tjänster. Vi frågade i fallet Infosock om alla tänkta bestämmelser var nödvändiga och går igenom subsidiaritetstesten. Och nästan alla, ända till den dagen när Infosock behandlades, nästan alla direktivförslag, första ett par möten brukades till en debatt om subsidiariteten och vanligtvis majoriteten av medlemsländerna ansåg att det här går inte genom subsidiaritetstesten. Och kommissionens avsikt var inte att harmonisera i varje fall i början det hela området av inskränkningarna, men slutligen blev det så. Och metoden att bereda det här artikeln 5 var att organisera en auktion. Alla medlemsländer fick anmäla lista av sina nationella inskränkningar. Kommissionen och Tyskland satte ned och slog det här listor ihop och koordinerade och kom med en enhetlig. De lovade att de kommer inte inför finska ordförandeskapet att de kommer inte att föreslå. Men så den 30 juni kom ett förslag som innehöll den här listan. Och så sa man, det här är den och inte mer får ni ha. Så det var alltså en ganska slumpmässig projekt.
Några hade bara en eller två inskränkningar i lagen. Vi hade långa listor och så vidare. Espen sa att den nya lagen är tillpassad till EU-begreppen. Det här naturligtvis förutsätter att Norge vet vilka är det här eller etablerade EU-begreppen. Och han också hänvisade till att det är svårt att få information. Den information kanske som medlemsländer i unionen får. När vi läser den norska lagen som jag hade redan, ser vi den gamla nordiska strukturen på botten. Kunde man, det här är en retorisk fråga, kunde man säga att den norska lagen är den närmaste lagen i Norden till den europeiska lagen och eventuellt en smula mindre nordiskt. Det är en vits, men den kan frågas. Efter Martin Kysts presentation hade jag så frågat mig från synvinkeln av en vanlig professionell på vårt område att man skulle att man skulle känna till praxisen av EU-domstolen, innehållet av direktiv, betydelsen av EU-rättens begrepp. Det är alltså, det här kunskapen är inte så stor i det levande livet. Det kan ha en liten betydelse också, överväganden om legitimiteten av systemet. Vi kan fråga, får något system som är så viktigt för många som sysslar med upphovsrätten, får det vara så komplex? Vad kan man göra för det? Det är en annan sak. Även för oss som brukar och har brukat stora delar av våra liv med upphovsrätten, vi har vanskligheter att förstå allt och veta allt. Tänk på alltså det som inte har likadana möjligheter att försöka att hålla sig ajour. Så jag tror allmänt att man skulle betona EU-domstolens beslutsvikt och man skulle på olika sätt som finns naturligtvis göra det bättre kända. Markus frågade i början av sin exposé om rollen av den nationella rätten och EU-rätten i den nuvarande lagstiftningssituationen. Är upphovsrätt som tillämpad, kan man se upphovsrätten som tillämpad EU-rätt eller nationell rätt med eventuellt störande EU-rättsliga inspel? Ju starkare nationell tradition finns, desto mer nationella specialregler har man i lagen. Och troligen är det sant att med den starka nationella traditionen finner man manöverutrymme vid behov. Man kan inte vara mer enig. Det här kopplar också ihop till det som Viveka sa, DSM-direktivet. På grund av oklarheten av ett antal bestämmelser ger manöverutrymme. Och då betyder alltså att frågan blir lätt. Finns det ett värde i att man strävar efter harmonierande lösningar? Och jag tror att det är ett värde i sig själv. När det gäller grundläggande principer och många viktiga välfungerande regler, till exempel vi i Norden hade redan när EU blev intresserad i upphovsrätten, vi hade praktiskt taget allt nödvändigt på platsen. Och EU var och är en nykomling. Och nu naturligtvis en mycket nyttig nykomling på det här upphovsrättens område.
Och det här EU-dimensionen är viktig också i det att många av de institutioner som EU har grundat i det här systemet, det har blivit världsnormer. Ta till exempel kortvariga reproduktioner. Många andra exempel finns. Martin ställde en fråga och Jörgen började hans presentation med en PowerPoint-plansch. Och också Ole Andreas tangerade den här punkten. Jag parafraserar Mortens fråga. Är det något i den norska eller svenska eller finska lagstiftningen som är i ordning klart jämfört till den danska, var frågan kanske är oklar? Och man kan fråga samma sak vice versa. Vilket problem i Sverige, Finland, kanske Norge inte finns, inte ens kunde uppstå. Och Ola Andreas ställde frågan, öppna frågan, för skällen mellan framföringsrätten och överföringsrätten. Och det så hände att från med början av implementeringen av Infosoc, Sverige och Finland tog annan linje än Danmark och Norge då för tiden. Nämligen man implementerade överföringsrätten i konkreta termer i våra lagar. Och naturligtvis vi tittade på Bernkonventionens 11:e artikel. Det här, vad vi hade i VCT, det naturligtvis följde det här tanken om kommunikationsrätt, överföringsrätt i 11:e artikeln i Bernkonventionen. Norge kom lite senare och har nu också det här överföringsrätten i konkreta termer. Och nu kunde man fråga Jörgen, när du visade din första plansch med övre delen om begreppet offentlig framförande, och sen nedre delen av det här planschen var tange rörde överföringsrätten. Är det inte så att det här två bitar som du beskrev, det behandlar olika saker? Men det är ett faktum att till exempel i USA också så överföringsrätten har inte i konkreta termer implementerats, men det finns bakom rätten till offentligt framförande. Så det är inte så unikt att Danmark har fortfarande den här lösningen som de har. Apropå, jag anser att i några frågor skulle man konsultera kommissionen om tiden är inne att klargöra några saker som efter EU-domstolens beslut verkar fortfarande vara oklara. Och en god kandidat eller exempel av sådana skulle vara överföringsrätten. Det har varit för dynamisk, det här utvecklingen. Och det har varit för intelligenta organisationer och intressekretsar som har initierat rättegångar alltid på någon, med någon ny argumentering. Och domstolen har reagerat sen och kommit vidare i sina tolkningar. Och naturligtvis här vi kan säga att vissa bedömningar av vad är viktigt i domstolens argumentation hör inte till upphovsrättssystemet. Så det kunde neutraliseras det här genom ett politiskt beslut. Ett nytt förslag, klargöra saken och sen ha en ändring av direktivet och definiera eller omformulera någonting. Kamil från Sverige tog fram trestegstesten. Norge. Och yttrade sig om dess tolkning eller tillämpning i Norge.
Och det här ger till mig anledning att påminna att det finns två huvudsakliga tankeskolor i angående trestegstesten. Det finns stater som har implementerat testen i den nationella lagen. Och genom det här blir det här testen föremål för bedömning av nationella domstolar. Och många andra stater, liksom våra stater, i varje fall det som jag kommer ihåg bland våra lagar. Vi har ansett att testen i konventioner och fördrag är bindande instruktioner till stater eller regeringar som implementerar det här internationella instrumenten. Nationella lagförslagen ska vara så formulerade att det fyller testens kriterier. Och om sen nationella bestämmelsen tolkas och tillämpas på ett för brett sätt och som inte går igenom trestegstesten, så blir det närmast regeringens sak att korrigera saken och ge snävare regler om respektive inskränkningen. Okej, jag ska komma till slut. Jag påminner att artikel 9 hänvisades bara av Ole Andreas. Det är alltså fortsatt tillämpning av andra rättsliga bestämmelser. Det är ett slags grandfathering clause. Alltså villkorad tillgång till kabelöverföringar, tillgång till allmänna handlingar. Det ytterst viktiga saker, det som har inskränkningar i lagen för dessa intressen, får behålla dessa regler också. Och så ska jag komma till slut. Om alltså till exempel när nu DSM är ett faktum och implementering också kommer att hända, om det här lösningar blir harmonierande eller interoperabla, är vi troligen starkare, och ju bredare det här harmoniseringen är i implementeringsstadiet, desto bättre. Det här enhetliga lagen, eller så enhetliga lagen som möjligt, ger i och för sig ett mervärde. Och det kommer att ge också Europa ett mervärde gentemot resten av världen. Det är lite idealistiskt, men jag tror att också att det skulle betjäna praktiska behov. Det var det. Tackar. Mycket. Tack så mycket, Jukare. Det var inte bara en detaljerad och mycket hyperintressant kommentar och det som har förevarit, utan vi fick ju också utvecklingslinjer och samarbetsformer för nordisk upphovsrätt lång tid. Mycket intressant. Tack för det. Det står ju här att det är allmän diskussion, och jag hoppas fortfarande att vi ska kunna ha en diskussion där ni från salongen kan delta också. Det kan ju finnas inte bara frågor att resa, utan påpekanden att göra, eller behöver inte vara frågor till podiet just det, men kanske under detta symposium så har ett annat spörsmål som ni vill framföra, inte har framfört tidigare, det kan ni göra då. Nu hoppas jag. Men vi ska gå vidare och med kommentarerna. Jukka Lis hade alltså den inledande funktionen, och nu blir det kortare kommentarer. So I turn to you, Anna Kolodziejska, and coming, as I said, from the EU Commission, the Copyright Unit, where you are legal and policy officer. You have heard about what's going on in Nordic countries, and you heard about our history. What would you be your perspective from the, let's say, the EU Commission perspective on this, what has happened to you? As I also say, we are very happy that the EU Commission is represented here today by you. So, thank you very much. Please. And let me maybe start first of all by thanking you for having invited us here.
For us, for the Commission, it's always very important to look closely in what's going on in the Nordics copyrights, because we know that you have a lot of very good ideas, and we really value your experience. And it's true. It's, I think it's the second time when the Commission is here. We are honored to be here. I would like to maybe go straight to the DSM directive, which was highly discussed here, and which was called very often unclear and ambiguous. And, of course, I can agree. But then, just to give you a little bit of feedback, background, and this policy perspective on the DSM directive, I just wanted to raise several points on what we're doing to make this directive be as unified, implemented as possible. First of all, of course, negotiations were very, very difficult for all the co-legislators under very high political pressure and time constraints. So I think that in general we are happy with the text we have on the table and which was voted. I was asked as well directly by my bosses to thank you for the very good cooperation, even if the vote was negative for some of the Nordic countries. The cooperation during the negotiation was very, very good and very professional. Coming to the further steps of what we are doing, because now the challenge is new, the challenge is implementation and how to make this implementation in the member states as unified as possible in a timely manner, and as well in a way that it will not increase the fragmentation of the internal market. The Commission is ready to help, to assist, and to be very present during the negotiations, during the implementation process. And there are several instruments we have. First of all, already established by the InfoSoc Directive, so-called Copyright Contact Committee, which is an expert group of the copyright experts from the member states that will regularly meet during the implementation to discuss the issues linked to the implementation, to these ambiguities which are still in the text. We already had a first meeting in June. Yes, in June. The second meeting is planned very soon in September. I saw during those 2 days a lot of familiar faces, and I know that you're coming, and as well, of course, the member states of EEA, countries of EEA are as well invited, and they were present at this first meeting. This is what it comes to this general implementation of the directive. Of course, main concerns are about Article 17. So I'm happy to inform you that the Commission as well was obliged to organize a stakeholder dialogue, and it's already the first steps were taken. The notice to participants was published. What is important for us is to make these consultations as transparent as possible. We imagine them as a room for discussion between different stakeholders to see what can be done in order to fill in the notions as best effort based on the cooperation with right holders with a true and practical meaning. It's important for us as well to ensure that the process is balanced and transparent, as I said. On the basis of the outcome of the stakeholders' dialogue, the Commission will draft guidance concerning the Article 17.
So this is as well a kind of a tool or help that can ensure the proper unified and proper harmonization of implementation of this article. And we were talking about it during the 2 days very, very often. Then when it comes to now Article 12, which is collective licensing with extended effects, that covers not only, of course, ECL, but as well other similar systems that cover so-called outsiders. We heard several times that it was a huge success of the Nordic diplomacy, and I can only agree. Of course, this example how the member states can influence in a very direct way the text of the directive. This article is as well very important for the Commission because it was not in the initial proposal, and so it means that there was no impact assessment made. So we built in a mechanism of reporting in order to reporting and information sent to the Commission, in order for us, actually, for the Commission to check how the article work and how this practical implementation is put in place. I must say that with the implementation of Article 12, so the ECL article, we are really counting on the experience and knowledge of the Nordic countries, because you have this tradition and As the article, it's of course not mandatory. However, we think that it might be some problems or inconsistencies when this ECL system might be applied by the member states without such a long tradition of ECL. So we are particularly on the ECL counting on very good cooperation with the Nordic countries. We talked as well a little bit about out of commerce provision, and it's true that how it was pointed out that there's a lot of flexibility left to the member states when it comes to notions like representativeness, appropriate publicity measures and similar. This article will be as well discussed in length during the contact committee. As well, in October, we're organizing a special meeting in EUIPO in Alicante, which will be focused on this portal. This is a meeting with member states, so of course we are waiting for we're counting on a very good expertise from the Nordic countries during this meeting in order to make this system of out of commerce work as well as possible. A little bit what was not linked with the DSM directive, but I wanted to point it out. I heard several suggestions concerning the future work of the Commission, what fields could be interesting. Well, of course, I must say that we are in a transition period. The new Commission is coming, so all the important decisions will be taken at the political level. We don't know when, so there's nothing what is decided. However, I heard suggestions concerning artificial intelligence, and I assure you that we are looking into this problem because we think that it's very important from the corporate perspective. We heard as well a very good experience of a Denmark enforcement tools, voluntary enforcement tools based on injunctions, which is really as well interesting thing that I will take with me back to Brussels. We are as well, now we have a Finnish presidency, so one of the topics raised by the Finnish presidency, it's work on the better functioning of corporate infrastructure, and we are as well as looking into it with Finland. Thank you for those two days. Very very interesting. A lot of food for thoughts that I will bring and take back with me to Brussels, and I will discuss it as well with the team. Thank you. Thank you so much.
We are running a bit out of time, so without further ado, I just continue along the panel. Thank you so much for your comments. Gunnar Gudmundsson, du har nu ordet, and I will address you in English as you have chosen to address the podium from the podium in English as well. Yes. Won't you? Ja. Även om jag vet att du kan svenska bra. Ja, ja. Okej, tack. Thank you. It's actually a really great pleasure to come here as always, thank you very much, our Swedish colleagues, for extremely well organized symposium and with good speakers and very informative things to discuss, and excellent evening yesterday. I had some points here on my iPod, but you took them from me. Anyway, but have it short. So it's just harmonizing. I heard from Torge Kieland and Ole Andreas, we are especially interested in Iceland in how actually we look as a EEA country with Norway on the copyright in Europe and of course here in the Nordic countries. We have to try to see the how we go about it in the future. But all roads they lead to Rome, they say, but we don't have to invent the wheel. So all wheels they lead to Brussels. That's what they do. So, in the next years, we will have to sort of look at the new regulations and laws we are now dealing with. And Martin Rosenmeier said, there are many things like the exemptions in the Infosoc directive, which we have to look at, and I think the things he mentioned, we have to do that also in Iceland. The DSM directive, I think that's sort of like the most important thing we have to work together with, and the strong cooperation in the Nordic countries has never had a better opportunity to work together. And in Iceland we haven't, as Ron said today, we are just starting to look at it, but we look forward to working with you all. I think I don't have any more comments, but thank you again for a very nice conference. Thank you so much. Thank you so much. The idea is for short comments. That's what we have decided on. And we also decided on an order to speak. So that's why I'm now turning to you, Miloš, yes. Or Professor Norvik, I mean. And you have the microphone. Thank you. Well, first of all, thank you so much for the invitation. It's an incredible pleasure to be here, and it's a huge honor to be on this panel and to have heard to all the distinguished speakers, whom I must thank for all the free and creative choices they've exercised in the past 2 days. What I think strikes me as essential in these discussions we've had is, first of all, the sheer realization that we are still actually able to have very good dialogue on the topic of to which extent EU law actually harmonizes national law, which I think nobody really could foresee 20 years ago that we would still be having these discussions after quite some time, and which I believe in itself paints a certain picture of the harmonization efforts and difficulties which we've all encountered. I think that it's been quite clearly stated that there are important areas which fall outside the scope of EU harmonization. We've heard about some fascinating cases.
An example which comes to mind are the cases which dealt with moral rights and cases which dealt with derivative works, both of which show that there is definitely still room for national copyright laws to grow, despite not being fully harmonized with the EU, with all the advantages and disadvantages that that entails. On top of that, I think that the discussion has also shown that we still are not really sure in these harmonization efforts, even if we agree that certain terms are to be autonomously interpreted, how this autonomous interpretation, in which exact ways it will challenge the national legal traditions. I am old enough to say that I'm so old that I used to teach copyright before Svensson. So I used to teach when I could say the right to communicate to the public is when you communicate a work to the public. But now it's obviously, you know, we're seeing that everybody knew that copyright is complex, but now we're fast approaching this kind of irreducible complexity, right? With which national legal systems have to cope. And I'm very glad that many presenters actually explained that this is something that is going to affect how we use the terms themselves in the national legal tradition and in the national languages. It changes the way our judges speak, and that of course has a huge effect on national legal tradition. Only one thought which I wanted to add on top of what has already been said, and that's that I want to be very mindful of the fact that copyright law does not exist in the vacuum, and that copyright law touches very much upon other legal fields. So it needs contract law in order for licensing to work. It needs the tort law in order for compensation and any kind of damages to be paid. It needs, obviously, civil procedure law, which influences it quite a bit, criminal law to a certain extent. And then there are all of these interfaces with other areas of law, such as data protection law, for example, which I used as a place to run away from copyright because it became too much. But when we think about all of these interfaces, this is not something that is entirely EU harmonized. To the contrary, if we look at the GDPR, for example, it very clearly says that it's up for the member states to reconcile things such as artistic expression and right to personal data protection. There is a common platform here, also because businesses and the markets are at the same level of maturity, roughly the same level of maturity in the Nordics. And I think that this platform should be used exactly to solve dilemmas like those. So not just the difficulties of interpreting copyright within the context of core copyright terms, but also construing these interfaces towards other legal areas as well. Contract law is an obvious candidate for Nordic cooperation. I think the first article I've read about Nordic cooperation, which was before I could read Norwegian, was the first article which comes in English. When you Google Scandinavian contract law, and it starts with saying that there is something rotten in Denmark, but also in Norway and in Sweden, and it's the Contract Act, which everybody pretends is alive, but is actually dead. Somebody had very strong opinions, apparently. But what I mean to say is that cooperation around copyright is not only about copyright law itself, and I see that this is one way of bringing our joint work here in the Scandinavian countries forward. So those are my thoughts. Thank you. Thank you so much. And for keeping on time also. Maybe I should mention that your affiliation is with in Oslo, the BI Institute, but you originate from Montenegro. Yes, this is 600,000 people who don't have, not too many copyright law related discussions there exactly, but yeah. Good that you are here. Så, slutligen så vänder jag mig till dig, Kristin Lager. Du som är bättre rustad än någon annan att vara på det här mötet, ska jag säga, som både lagstifter och dessutom har en domarroll. Dessutom i den domstol som är nu den, ska vi säga, den nya prejudikatinstansen i Sverige, PMÖD, som du är chef för. Men också, som sagt, ditt långa lagstiftningsarbete är ju som ligger där i ett par decennier då du var den som höll i rodret på justitiedepartementet i Sverige.
Kristin, du har ordet. Tack så mycket. Ja, så himla speciellt kanske jag inte är, utan jag tycker det har varit fantastiskt de här dagarna att få dela dem med er och höra alla kloka inlägg och synpunkter. Det var ju så som jag tror Jan inledde med Daniel har påpekat, att vi kunde inte förvänta oss att vi skulle få svar på alla frågor. Men det här, de här dagarna har verkligen fördjupat problematiken, ökat medvetenheten, tänker jag. Och jag tycker det är tydligt att hur vi än ser på det, vad vi tycker är harmoniserat eller inte, så måste vi, oavsett vilka roller vi har, förhålla oss till EU-rätten när vi hanterar upphovsrättsområdet. Jag tänker att en fråga står ut för mig väldigt mycket under de här dagarna, och det är frågan: hur ökar vi förutsägbarheten? Det är en rättssäkerhetsfråga. Hur ökar vi förutsägbarheten? Hur ser vi till att användare, hur ser vi till att rättighetshavare, användare, hur ser vi till att de kan lita på lagstiftningen? Hur gör vi det? Och då tänker jag, alltså det har ju fördjupats tycker jag, att under de här dagarna, om vi först ser på tiden från Infosox antagande fram till nu, innan DSM-direktivet har genomförts, så nog är det väldigt tydligt att det inte har gått att lita riktigt på den nationella lagstiftningen. Och nog är det kanske tydligt, tycker jag, att Infosoc-direktivet nu i historien, liksom när man ser tillbaks på det, det var väl alldeles för otydligt. Och EU-domstolen har ju fyllt en otroligt viktig roll. EU-domstolen har tagit stora steg, och som många har vittnat om här, som gör att alla nationella lagstiftningar måste nog ändras. Och det var ju till och med någon som sa, det vet inte jag, men det var till och med någon som sa att det gäller för den norska också, som precis är nyantagen. Så den här förutsägbarheten, hur säkrar vi att lagstiftaren fyller sin roll och att domstolen kan fylla sin roll? EU-domstolen är ju så viktig, och EU-domstolen ska tolka. Men om jag ska förenkla det, EU-domstolen ska inte vara lagstiftare. Hur säkrar vi det? Och då tänker jag, om man då tittar framåt nu när då DSM-direktivet ska genomföras, är läget bättre än när Infosoc-direktivet skulle genomföras? Ja, det vill jag nog påstå att det är ju, just genom de besked vi har fått från EU-domstolen. Då gäller det att förhålla sig till det. Och då gäller det sig genomförandet av DSM och förhålla sig till det som domare Rosas så tydligt och stringent redogjorde för. Alltså, vi måste förhålla oss till EU-domstolens tolkningsmetod. Det måste länderna förhålla sig till, tänker jag, i genomförandet. Och kanske inte ta ut svängarna för mycket, utan tänka på: hur gör vi en lagstiftning så att rättighetshavare och användare kan lita på den här lagstiftningen? Och avslutningsvis vill jag säga att jag tänker att det här är för mig, från de här dagarna, det är en stora fråga som står ut framåt. Förutsägbarheten. Hur säkrar vi att EU:s lagstiftningsprocess blir ännu bättre? Hur ser vi till och kan stärka kommissionen så att kommissionen kan göra ännu bättre analyser, ännu bättre förarbeten? Hur ser vi till att hela det här sen tydliggörs och förstärks under EU:s lagstiftningsprocess och förs vidare, om det nu ska fortsätta med direktiv till genomförandet? Så att EU-domstolen alltid, de ska och kommer att fylla sin viktiga tolkningsroll. Men tolkningsroll, att lagstiftaren
fyller funktionen som lagstiftare? Är det att gå vägen med fler obligatoriska bestämmelser om direktiv ska fortsätta, eller är det vägen mot förordningar? Kanske en stor förordning inom upphovsrättsområdet. Det vet inte jag. Jag tänker att det kanske, jag vet inte om ni har bestämt ämne för nästa konferens, men jag tänker att det är ett jätteviktigt ämne. Hur säkrar vi förutsägbarheten, lagstiftningen, så att lagstiftaren kan fylla sin roll och domstolarna sin roll? Tack. Tack för det. Kanske kan man knyta an direkt och säga, om man nu talar om förutsägbarhet och en inte obetydlig del av ny lag, eller ny rätt kanske man ska säga, emanerar från EU-domstolen. Det kom ju en ny dom på upphovsrättens område, ja, 6-7 gånger om året. Den enda som kan skapa en klarhet där vid lag, ja, förutom att varje dom naturligtvis kan läsa och tolka, ja, det är nationell domstol. Vem skulle annars ge konklusion och alltså skapa förutsägbarhet när det gäller den materien, menar du? Alltså materien som kommer från EU-domstolen då? Nej, men nummer ett är ju grunden med EU-lagstiftningen. Vi måste ju förbättra EU-lagstiftningen, hela den processen. Och det är ju ingen lätt sak med den dynamik som upphovsrätten har, och det är så kontroversiellt och polariserat som det är. Men det är där det måste vi göra. Jag tänker också, om man lyfter blicken, det har ju att göra med hela EUs legitimitet. Ja, tack för det. Jag inviterar alla i rummet att i tur och ordning kanske vilja framföra någonting, och välkommen. Jag ser att Allan Rosas, tror jag, får en mikrofon snart. Jag ser er mycket sämre än vad ni möjligen ser mig, därför att jag har motljus här. Men dessvärre så ser ni ju mig. Men jag är inte... Allan Rosas, varsågod. Det är ett nöje att se er där i panelen. Tack för ordet. Det var Jukka som nästan inbjöd mig att säga några ord om domstolens roll, inklusive också en eventuell jämförelse med US Supreme Court. Så jag kan väl inte annat än hörsamma uppmaningen, men helt kort. För det första, vår roll, har vi någon speciell mission i likhet med kommissionen eller andra politiska instanser? Nej. Men vi har en mission, och det är att tolka och vid behov också avgöra giltigheten i EU-lagstiftning. Och om medlemsstaterna kollektivt i ministerrådet och tillsammans med Europaparlamentet har gjort vissa direktiv med begrepp, så blir de ju unionsrättsliga, och så måste de tolkas. Det är en annan sak om vi alltid slår rätt. Det är naturligtvis alltid välkommet med kritik och förslag. Vi är varken aktivister eller passivister, men vi är domare, precis som domare till exempel i nationella högsta domstolar. De har väl ungefär samma mission som vi när det gäller nationell lagstiftning. Det finns en distinktion som nog har nämnts i diskussionen, men jag ville kort återkomma till den, och som vi själva har lite funderat kring och kan vara speciellt relevant i de här upphovsrättsliga sammanhangen, och det är distinktionen mellan tolkning och tillämpning. Det är ju så att rent principiellt så är vår uppgift enbart att tolka enligt artikel 267 i funktionsfördraget, inte att tillämpa. Tillämpningen till ett konkret fall, det faller på den nationella domaren. Och vi har funderat om det, till exempel om att revidera våra rekommendationer till nationella domare, vore skäl att anse att den europeiska integrationen har kommit i ett fas där de nationella domarna lite oftare kunde bestämma sig att det här är övervägande en situation för tillämpning och inte tolkning. Distinktionen är väldigt svår att genomföra. Det finns alltid element av båda i alla mål, så det är ingen lätt sak, men å andra sidan finns den där distinktionen. Problemet är att när vi någon försöker göra det, vi har en försök många gånger
Men att säga att till exempel vi ger ett beslut istället för en dom, och vi säger att det här har vi redan tolkat tidigare, att please could you implement this, så får vi tillbaka målet av den nationella domen och säger att jag vet mycket väl de här allmänna principerna och tolkningarna ni har framfört, men jag vill veta hur det här målet ska avgöras. Och det där. Så att vi är liksom mellan två eldar. Å ena sidan blir vi kritiserade för att gå in i tillämpningssituationer. Å andra sidan blir vi sen kritiserade för att inte göra det just av andra nationella domare. Jag har väl förstått under de här två dagarna som har varit väldigt givande att det finns en massa saker att fundera på också för EU-domstolen. Det har också nämnts de här möjligheterna redan tidigare. De nordiska länderna på olika sätt, också de nordiska domstolarna, kunde också försöka mera påverka diskussionen och utvecklingen. Och jag vill bara nämna i korthet i förbifarten att ganska nyligen så har vi ordnat två konferenser, två gemensamma symposier med European Society of International Law om folkrättens ställning i vår rättspraxis. Och ett symposium tillsammans med Max Planck-institutet i Luxemburg om europeisk civilprocessrätt. Så kanske kunde man också, de här upphovsrättsliga frågorna är så pass viktiga att kanske kunde man också föreställa sig att tänka sig någon typ av symposium som också skulle involvera flera av mina kollegor som snart blir mina före detta kollegor i och med att jag själv kommer att avgå den 7 oktober. Och sen till sist, när det gäller US Supreme Court, jag vill inte säga något negativt om våra kollegor i Washington som vi har ett visst samarbete med. Men det vill jag ändå säga att skillnaden mellan de två domstolarna är väldigt stor. Ja, tack. Ja, tack. Det var nära på ett mycket värdigt slutord för hela symposiet som du levererade. Men vi har ett påpekande från golvet. Och, ja, Anna Hammarén begärde tidigare ordet och får det också. Ja. Sen måste vi tyvärr sätta streck. Kan möjligen tillföra varsågod. Den aspekten att vi för de stora perspektiven delvis ner på marken. Det finns ett intressant pågående mål i Sverige. Och som aktualiserar den här motsättningen mellan svensk lagstiftning som den ser ut nu, till exempel med ett krav på att det ska ske ett offentliggörande innan man gör en nyhetsrapportering. Det är en väldigt konkret situation för nyhetsmedierna. EU-domstolen, jag försöker förkorta mitt resonemang, ska se om ni kan haka på. EU-domstolen har i ett av de här, eller tillsammans med de här avgörandena i somras lyft fram, får man nog säga, direktivkonforma tolkningar av inskränkningarna, men även med ett rättighetsstadga perspektiv. Man lyfter fram användarens roll, användaren som en rättighetshavare, och att tolkning även av svensk lagstiftning då ska ske mot det perspektivet. Och jag kan inte se annat än att man får ställa åt sidan, eller vad man vill kalla det, den svenska upphovsrättslag i det avseendet att den kräver ett offentliggörande innan en nyhetsrapportering. Det ska prövas i det enskilda fallet. Det har gjorts en avvägning i det enskilda fallet i svensk domstol i sommar. Och det är överklagat. Men det intressanta är, då tycker jag att vi når de här höga perspektiven. Det enskilda fallet ska då sannolikt, eller vi hoppas att det prövas så hårdt, publiceringen ska prövas i praktiken på något sätt mot rättighetsstadgan så som den flödar ner i direktivet som ska utgöra grund för tolkning av svensk lagstiftning. Ja, vad leder detta bland annat till, som Kristin Lager har sagt, var har vi förutsägbarheten? Man vågar sig i alla fall kanske inte på ett motsatt slut på svensk lagstiftning som den ser ut nu. Vi svävar i viss men spännande okunnighet, och det är väl kanske det som normprövning utgör. Det är väl så att säga baksidan, är det inte det, lite grann av överdomstolar, att man vet inte riktigt vad som kan hända. Nu är vi ute på halt is. För övrigt har vi kanske för dålig EU-rättsperspektiv i sådana här sammanhang. Vi är upphovsrättstunga allihopa och biased på något sätt, kunskapsmässigt och viljemässigt. Tack.
Ja, tack. Det tar vi med oss, tror jag, till kanske nästa symposium. Finns det någon från the podiet, anyone from the podium who wants to add something? We are it's after 3 o'clock, to be precise. If no one objects, I would say that we will close this symposium with this and thank the panelists dearly. Thanks to everyone. Låt mig också säga bara några ord om detta symposium som alltså är över. Jag vill tacka några personer. Dels tack till er alla som är här och som har bjudit på sig själva i olika meningar. På bästa sätt, ska jag säga. Det som har gjort att det här flutit väl i sina detaljer beror väldigt mycket på de tolkar som jag har varit med oss. Jag tycker att vi applåderar dem och tackar dem djupt för deras arbete. Ett tack och naturligtvis också till alla som har bidragit till att vara här, med att vara här på scenen, att vara talare, att vara panelister etc. Det är självklart. Men jag vill också bara passa på att säga att den svenska styrelsen för den svenska föreningen för upphovsrätt är en mycket aktiv sådan. På individbasis där så har alltså det här symposiet kommit till genom ett kollektivt arbete inom den styrelsen. Jag är ordförande där och det är väldigt lätt att vara det, nämligen med en sån besättning. Jag vill tacka er för att det här har blivit som det har blivit. Det är mycket tack vare er. Och jag vill också i särskild mån framhålla Daniel Westman och Stefan Karlsson som har dragit ett mycket tungt lass genom att utforma både detaljer men också övergripande spörsmål. Va? För de alla och i särskild mån Daniel och Stefan vill jag att ni följer min applåd.